Men vi tar ett läv vi här på en så vi att framföra och jag hade vi kunde bara lära tonlägen till alla Vad är det för läv vi får höra nu? Detta läv heter BADH och det var upprunnade också som ett punktläv, alltså 200 läv som larmar illa och svettigt och intensivt. Men BADH ljóar inte så läs. Så vi gör det läs som alltid ljóar mer som sidan samgånga. Revision till ackorden BADH. Så vi vi gör det. Vi är färdiga i rumpa så inte. Så första ackorden hon är B. Och första ackorden hon heter B. Det är den blåsta ackorden av ödlund. Passar sig vi B och H. Yeah, och B. Och så kommer A. BADH skulle ju brunna det. Vara en svajtotur punksanger. Yeah. Vi hade skulle ha våra första solo under tecknarna. Under arting solo. Vi har skrivit en sång till tyckon. Och för att här tyckon så får vi det i vi tar tango. Vi får tango baby. 2, 1, 2, 3, yeah. Oh. Spel du solspel nu. Ja. Vi ska finna stäv att det kom. Vi tar Bossa Nova. BADH en sanger. Vi tar skrivan till tyckare. Och nu det kanske tog till rulletexten Rulletext är vi där fjärde skolan till att fejta och ända ordna. Jag hade skulle färdig i Mambo. Mikael Solo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Mambo. Vi tar Mambo till sist. Vi tar väl och vi gör det först. Vi tar tempo en ny banan. Du ska gå text nu? Ja. Här för jag gänga på. Yes, och så rullar det av för fettare. Finalen. Tack för god natt. Och jätta kväll. Vi ser just att det går konsert i morgon. Tjej biljetter och vi är 200. Tack för det.